Fallen, Oskar Skog, Zacharias Strindlund och Petter Berg. Kanske fan inte du har priset det samtidigt som utringar. Prisutdelning läggs av pojkar 9. På plats nummer 3, Petter Berg, Bergsåker med 3 meter jämt. Jag vet inte alls hur stor. Han ska ju få en pris här, alltså Sakake. Jag fattar inte, du kan ropa på prisutdelning samtidigt som det start på liksom final. Han får skynda till. Nu faller det igen. Carolina, kan du vinka till mig när alla tre grabbarna är där? Okej, på plats nummer 3. Petter Berg, Bergsåker med 3 meter igen. På plats nummer 2, Zacharias Strindlund, Haga, med 3.05.